Det är få gånger i LaxTons historia som vi har svårt att sätta ord på en utredning vi ska genomföra. Men denna gång är det verkligen så. Det är med blandade känslor vi nu är tillbaka i vår barndomslägenhet i Kiruna där allting startade för nästan 35 år sedan. Minnen från vår barndom sköljer över oss och inredningen i lägenheten som vår mamma byggt och installerat är fortfarande kvar. Vi har ett syfte att vara tillbaka just här. Och det är, blir kontakten starkare på den plats där våra kusiner Peter och Johanna spenderar sin sista tid i livet? Och kan vi få kontakt med vår mamma som älskar denna lägenhet? Ja, då har vi tagit oss in här i vår barndomslägenhet. Alltså vi är uppe i Kiruna, vi har tagit oss till lägenheten där vi växte upp. Där allt började, där LaxTon också växte upp. Och det är det jag menar, växte upp. Intresset för starta i den här lägenheten. Vi hade ju alltså paranormala fenomen som skedde som gjorde att vi blev så fascinerade så att vi står här idag. Och ja, jag kan säga så här, vill ni veta hur det var för oss att bara kliva in i den här lägenheten för första gången, så har vi gjort en podd kring det här som ni kan lyssna på. Och det finns en videopodd att titta på det också om man vill göra det. Och det som är så speciellt är att vara här och prata minnen. Vi hade våra syster med också, som började berätta minnen som inte ens jag kom ihåg. Det var helt sjukt. Jag kommer inte ens ihåg de där paranormala minnen. Jag har förträngt dem. Så det finns säkert mer inne i huvudet på en, men nej, de är borta. Ja, men det är speciellt att vara tillbaka. Vi får säga tack till de som har den här lägenheten idag, att vi får komma hit. För det är ju så, den här alltså lägenheten i sig just nu är inte hemsökt. Vi åker ju alltid till platser där det säger att det händer massa saker. Nu fick vi chansen när vi var i Kiruna att faktiskt besöka den här lägenheten. Och nu ska vi ta reda på egentligen, och det är det här den här utredningen kommer handla om. Det är att kan vi få kontakt med Peter och Johanna, våra kusiner som tragiskt gick bort i den här branden 1988. Där de spenderar sina sista timmar precis i den här lägenheten. Shit vad yr jag blev när jag började prata om det. Alltså jag bara snurrar. Jag tror... mina ögon så här, jag känner att jag skulle börja svimma när jag sa det. Det där var jäkla obehagligt. Vilket som trycker... Ja, det kan ni också när ni lyssnar på podden. Vi pratar om fel årtal, vi är helt borta blir man. Men vi ska inte glömma bort också, det är mycket känslor här. Ja. Vår hjärna börjar jobba med så mycket när vi kom in här. För det är så många år vi bodde där och upplevde saker. Det som är det unika när vi kommer hit, som Tony säger, att det här, de märker inte av någonting här, de som bor här. Men vi ska försöka på ett experimentellt heter det. Ja, experiment. Jag kan inte ens prata. Ja, vi ska försöka med ett experiment. Alltså, ni hör vad konstigt, vi brukar alltid kunna förmedla direkt här. Alltså jag är svinyr. Jag undrar vad fan det var som hände där. Jag ska säga så här att vi får se vad som händer. Vi ska testa olika saker, försöka ta kontakt med Peter och Johanna, men även våran mamma som alltså hon älskar den här lägenheten. Ja. Och det finns detaljer kvar från våran
växt egentligen är som mamma stoppade hit. De är ommålade och sådana grejer. Men vi kommer vara nära här. Men vi ska då söka kontakt. Är chansen större att vi får kontakt med nära och kära? Vi har aldrig sökt det på det här sättet. Nej. Men nu är vi i den här lägenheten och då ska vi se vilka som vill komma igenom. Men det är som sagt, hon har ingen aktivitet. Jag är helt lugnt här. Men hon sa, vill ni testa er teori kring det här så har ni den här lägenheten att göra det. Börjar rysa om benen. Ja. Alltså det är helt sjukt det här. Ja, jag bara snurrar för man ska sätta mig ner. Något helsike. Alltså bara så här. Ska vi backa in där? Här går du och sätter i soffan. Jag sätter mig en stund i soffan. Ja. Men om nu, vi ser att de är här nu. Att de kommer in och de hör att vi pratar om dem. Jag vet inte vad det är. Det är jävla tungt här. Och det här är jättesvårt att se om det är paranormalt eller om det är ens hjärna som jobbar. Ja, jag vet inte heller. Alltså det var den yrseln alltså. Det bara kom från ingenstans här. Jag tänkte nu svimmar jag här. Ja, vi har ju massa grejer här nu. Vi har instrument som ligger. Och det är egentligen, för oss blir det här blir ju som sagt, vi har aldrig gjort någonting på det här sättet. Nu ska vi aktivt söka kontakt med våra kusiner som är bort den här branden och våra mamma. Precis, men ska vi då försöka först... Min hjärna. Jag vet inte vad det är. Jag skakar och... Det kan jag också säga så. Jag har mått dåligt, haft huvudvärk sen vi kom hit. Och jag vet inte. Jag tänkte säga, ska vi först söka kontakt med morsan? Vi kan ju bara lägga ut... Vi har en PRS här. PRSen har ju statiska fältet. Och du har en reflektion. Nu placerar den rakt framför oss. Sen har vi en ny grej där framför också. Ska vi lägga upp den och... Eller ska vi bara ta ett instrument så här? Alltså vi vet ju om att det finns ingenting som stör den personen som bor här. Men släpar vi med oss någonting? Det är ju det här som är... Precis. Jag placerar ut den här får vi se. Och ni som har sett den, ni vet säkert att nära kontakten och statiska fält. Okej, vi backar tillbaka här då. Vi har ju bott i den här lägenheten i väldigt många år. Det var här vi firade julafton tillsammans. Som Peter eller Johanna är kvar här. Skulle du kunna gå fram till det här verktyget nu, den här pinnen som är på bordet och röra i den. Så om ni är här, gå fram till den här saken som ligger på bordet. Är våran mamma här? Irene? Är du med oss? Ta energi av oss. Någonting påverkar oss här när vi kom in. Vet inte vad det beror på. Men ta energi från oss och så rör i instrumentet här. Eller när vi var små här så kasta sig i saker. Om du har den typen av kraft. Får du göra det också. Och ni vill säga Irene är ju namnet på våra mamma. Ska vi sätta ut den här ny också? Vi kan bara rikta den rakt ut här. Jag tänkte att vi ska passera den på någonstans vid golvet. Vi satt ju på julbordet här någonstans. Ska jag lägga ut den? Okej. Vi tar stolen här. Så om någonting då kommer, då ser man att det blir vitt i den här pyramiden. Som Irene, våra mamma, om du kan komma igenom starkare nu när vi är i den här lägenheten där det fanns mycket glädje, mycket barn, vi var många barn. Finns det mer chanser för oss att prata med dig här? Kan du komma in till oss här och röra vid den här järnpinnen? Riktig rysning om vi kan. Du sitter ju i ett aktivt hörn då när vi bodde här. Ja. Just det här hörnet var det mycket saker som hände. Vi hade gitarr. Vi hade en gitarr som var här och då... Vad jag fick höra då som jag hade glömt bort, det var ju den paranormala händelsen att någon spelade på de där gitarrerna när jag var ensam hemma här, så jag fick ju panik. Och det här kommer inte jag ihåg, jag har väl förträngt det. Mamma, om du är här med oss, kan du röra den här vita saken som är på stolen här? Kan du gå förbi den en gång bara? Och kan du göra det nu? Det är ju inte så stora rum här. Nej. Så vi har ju inte så mycket yta och som sagt röra oss i. Det är mycket möbler och sånt också.
Men vi tar ett rum successivt och vi börjar med det här alldagliga vardagsrummet egentligen. Är Peter här? Busiga Peter, är du här? Kan du röra vid den där vita pyramiden på stolen? Johanna, om du är här. Minns ju när du stod där i hallen med din röda klänning och frågade om du fick sova över här. Vissa känner av det på museet också i Borås. Men om du är här nu i den här lägenheten där du spenderar dina sista timmar här tillsammans med Peter och med hela din släkt. Kan du röra den här vita pyramiden som är på stolen? Kan ni knacka någonstans på det här sättet? Det lät därifrån. Från? Efter du knackade så kom det knack där bortifrån. Var toan? Ja. Ska vi kolla? Och här är ju den här hallen, Niklas. Där den här hästen flyger ner. Precis. Det är som någon som blinkar efter dig. Blinkar efter mig. Vilket vart och hörde vi? Kan vi sätta ett instrument här? Ska vi ta pyramiden? Vänta. Nu är bra. Nu är det någonting. Vem är det som är det då? Är det du Peter så får den då blinka en gång till. Nej, det var Johanna du pratade om. Ja. Hörde du Johan knackningen? Ja, när du knackade i bordet så knackade det här precis här borta i det slutet på korridoren. Så det var därför jag sa det. För jag har ju fritt öra här så jag hör ju. Ja, just det. Vad ska du ha för instrument? Jag tar den här pyramiden då. Jag bara sätter den här i korridoren igen. Här följde ju en häst, en liten sån här leksakshäst från taket när jag var med min bästa kompis här när jag var liten. Kan den som gjorde det, jag tror att det var Peter eller Johanna som ville busa lite grann. Kan ni komma fram och röra den som är på golvet nu? Vad som knäppte här? Ja, det var något huvud här. Men om du står här då, Ja. så sitter jag kvar här. Nu man ska ta någon kommunikation. Jag tar polterskripten i. Försöker vi kommunicera med antingen var det kusin eller mamma som är här. Någon som är här tillsammans med oss? Johanna? Peter? Eller bara mamma? Kan du knacka igen här? Kom här i korridoren till dig. Om du finns här. Måste ju vara speciellt att vi är tillbaka här i så fall, om ni är med oss. Ta vår energi och kommunicera med oss om ni vill. Ingenting här på polterskripten heller. Får du någonting där inne, Niklas? Nej. Inte med den här yrseln som jag känner hela tiden alltså. Det känns som att jag har blodsockerfall. Alltså jag sitter bara och skakar. Jag vet inte vad det är. Mamma, om du kan komma igenom här nu. Så gå bredvid Tony där och använd den där grejerna i handen. Vi testar flytta den där till det hörnet. Ja, bra. Jag tar tillbaka triangeln igen, för jag tänker det är bra att ha med så vi ser ifall de... Nu startar jag upp den. Nu har vi satt oss här i vardagsrummet igen. Vi har bara sakerna här. För jag vill inte springa runt. Förstår vad jag menar? Vi kommer gå till de rummen och successivt testa vara där. Testa vara där. Och det här är en teori vi vill testa nu. Och vi vet att det här kommer i vågor hela tiden. Vi har ju satt nu våran PRS där. Som tar statiska fält och den här REM-funktionen i det hörnet. Där vi upplevde saker. Vi hade en staty som föll där. Vi hade
någonting som spelade på gitarren, drog på strängarna fast ingen i rummet. Men jag förstår inte varför man var så här. Nej, men det är väl inte, som sagt, instrumenten indikerar ju just nu ingenting. Ingenting på kommunikation heller, men kroppen reagerar på någonting. Och det vet jag inte om det är bara för att man rent mentalt och psykiskt tänker på att vi är här. Ja, precis. Med alla minnen och sådär, att det blir väldigt så, men vi får se. Som sagt, vi har ju aldrig gjort det på det här sättet innan. Att aktivt söka kontakt med Våra släktingar. våra släktingar nära och kära. Ja, precis. Peter, Johanna, när ni gick bort så började saker hända i den här lägenheten. Var det ni som spelade på den där gitarren? Som skrämde mig. Jag förstod inte riktigt vad det var. Vi vill jättegärna att ni kommer så nära ni kan in i det här rummet. Ser ni den här vita pyramiden här? Om ni går framför den så kommer den börja lysa vitt. Då betyder det att ni är framför den. Och den gör inte illa. Ingenting så här ändå. Som vill komma i kontakt med oss nu. Alltså det är ju intressant. Samtidigt som det är... Ja. Alltså vi tar den här teorin. För det finns ju hon som bor här. Mm. Hon har sina nära och kära bredvid. Ja. Och de kanske går omkring kvar här. Och inte släpper in några andra. Nej. Och de vill inte alls prata med oss överhuvudtaget. Ska vi bara testa en sån fråga och bara prova den teorin då? Fråga den som bor här idag, som har släppt in oss här, finns någon av hennes eller dens familj släktingar kvar här? I den här lägenheten? Kan du komma fram till någon av de här sakerna vi har? Ja, vi har ju status där nere. Nu lyser det. Ja, bra. Du som har kommit hit nu, du som är i det hörnet där vi har märkt och känt. Jävlar, det är starkt åt det hållet. Jättestarkt. Och det är precis det hörnet det var. Och nu Ja. kommer det. Och vad har vi här då? Kan du få den att pipa till en gång om det är Peter som är? Kan du få den att pipa till 2 gånger om det är Peter? 2. 2. Ja. Hur bygger det? Oj. Det blir starkare och starkare. Jag tänkte upp alla lamporna, ser du inte? Jag säger det, jag fattar inte vad den gör där. Det är sånt jädra fält runt den där nu. Peter. Rör antennen kraftigt. Nu alla lampor går på statiskt fält här nu. Ja. Där släckt, nej. Det är fortfarande kvar. Kan du göra en knäpp för ja och 2 för nej? Peter, är du med oss på museet? Har du kommit hit, Peter, nu när vi kom till den här lägenheten? Ja. Rys där. Här, Peter, har jag en sak i handen. Om du säger något till Tony så gå nära han där. Kan du få den pipa längre? Håll i den där järnpinnen längre. Alltså det där fältet kommer från ingenstans. Ja, och det är så... Och återigen, du säger en grej. Du får en känsla. Du ska sätta den här istället och så... Teoretiskt varför är också... Det är det hörnet vi upplevde. Ja. Och varför just det hörnet? Och här ser vi nu att det här statiska fältet är väldigt, väldigt kraftigt.
Har du Johanna med dig också? Wow. Nej, i så fall. Det var 3 nästan. Har du Irene där? Mamma var den där. Är du själv, Peter? Är du själv? Ja. Peter? Vi utgår nu från att det är du, för det verkar som att du svarar när vi säger Peter. Är det hörnet som all aktivitet var starkast i? Varför just det här hörnet? Wow, det lät som du small i väggen i det hörnet. Ja. Kan du gå till något annat verktyg? Om du släpper växer. Okej, ja det... Vi ser nu här att någonting växer här. Är det du som försöker göra dig synlig för oss? Kan du visa dig för oss? Så vi kan få se dig. Jag funderar om vi riktar pyramiden också åt det hållet. Om du sätter den på kanten. Okej. Baby. Baby. Oj, Wow. den var jättestark nu. Vill du inte att jag sätter pyramiden åt det hållet? David. David är ju min kompis. Complete. Herregud vad den bygger upp. Wow. Medicin. 49 years. Vad är det som händer? Den Det är som blir att jättestark där. det puttrar. Vi sätter pyramiden åt det hållet nu. Addiction. Kitchen. Här har den. Sätt den på stödet. Den sa ju växer. Växer. Och du bara kolla här. Det är ju som att vi poppar popcorn på något sätt. Den fortsätter. Gå förbi mellan mig här. Eller mellan soffan och den här byrån en gång. Kan du göra det? Passera här. På det sättet. Vad är det som händer? Den suger ur batterier, Ja, känns som att någonting de gör. verkligen Jag så har starkt. aldrig sett det här. Jag har aldrig sett det här innan. Det är jättekonstigt. Verkligen. Jag ska hämta ett annat instrument. Peter. Är kvar här i hörnet. Writing. Skriver. Remote. Ta bort. Och så Ta bort. Kan jag prova att sätta? det är jättekonstigt. Alltså det känns som instängd luft. Ja. Och alltså i lukten, men det var som det var väldigt tung luft här. Alltså, hur fan ska jag förklara det där? Det var jättekonstigt. Ska jag prova ta bort den och sätta tillbaka på bordet? Nej, låt den vara. Ska den vara kvar där? Det vi startar upp nu är en som kommer visa grönt på ena sidan och rött på andra sidan. Och använder det som ja och nej. Och när vi startar den här nu så får de välja svara på den också genom att få den att lysa till. Tar vi rött som nej och grönt som ja. Peter, ser du den som jag satt lampan som blinkar där nu? Kan du gå till den? Om du lämnar den där och går till nästa. Eller det är Irene som har kommit hit nu. Så jag blir helt andfådd. Jag bara gick till köket. Mina ögon bara rinner. Här är jättekonstigt. Det hade varit intressant att se om det fortsätter. Om vi Ja, men gör det. tar Flytta bort den. från fältet där. Vi provar. Nu kanske jag rör den här då. Förstår hur mycket vilket kraftfält som precis... Vi provar igen då. Vad är det där i hörnet? Som kom från ingenstans. Men ta hit den igen då.
Ni ser hur den funkar. Tony råkar ju röra vid den där maskinen där borta nu. Om du vill svara nej på frågor så får den lysa rött. Vill du svara ja så får den lysa grönt. Okej, vill du använda den här fortfarande så kom hit bara. Bra. Hoppa härifrån hit. Den fortsätter. Alltså vad är det? Kolla. Vi hör dig Peter. Om du har ju ren... Wow. Nu är det REM-funktion i max. Och borta. Och borta. Vem kom hit nu? Eller det där kanske var det han orkade göra här. Jag ska ha ut som en urladdning nästan. Ja. Peter, är du kvar? Irene, är du här nu? Har Johanna kommit hit? Det funkar ju. Jag tänkte att batteriet hade dränerats på den, men den... Nej, så länge den röda lampan lyser så ska Eller hur? Det här var jättekonstigt. Men jag fick inte ut riktigt vad han i så fall ville. Nej, men när vi fick grow, alltså växa. Alltså den börjar ju som bara växa och växer och växer. Men jag vet inte om det här var kontakt med Peter. Mm. Ville han... Jag frågade om han kunde visa sig så vi får se han. Mm. Men vi fick inte se någonting. Då har ju avseende plötsligt bara 0. Mm. Men vi blir också väldigt stillasittande. Alltså i... Jag vet inte om ska vi... Vi testar ett annat rum. Ja. Vi stänger ner här och så måste energin följa med oss in i det rummet tycker jag. Mm. Tycker vi tar här. Ja, det är sjukt. Det här är ju som sagt rummet där. Och här jag såg gipsfiguren glida. Ja. Över golvet här. När jag sitter, ja men precis här i... Ska vi göra så här? Vi ställer en PNB här. Vi ser om det är någonting som vill. Jag funderar bara om vi ska ställa något på golvet. Jag ska sätta den på golvet där jag såg gipsfiguren glida. Kan vi göra. Och PNB, ni som har kikat och vet hur den fungerar, ska Niklas, du kan bara visa snabbt. Man passerar med handen över enheten. Låter det där. Jag är helt slut. Jag vet inte vad det är. Om det är en känslomässig storm som pågår i en skalle nu. Jag vill inte sitta ner. Jag står, ska jag få plats här inne. Det är ganska trångt som sagt. Okej, det här var ju mitt rum när jag bodde här. Och jag såg de gipsfiguren som gled över golvet. Och sätta igång kommunikation här också. Men du kan gå till det blå pulserande ljuset om... Vad var det? Nej, jag trampar på någonting. Men du kan gå till det blå pulserande ljuset om du vill. Eller passera precis ovanför. Eller prata med oss genom den här. Och någon som är med oss här då? Av Peter. Johanna. Eller våra mamma. Irene, om du kan komma in hit. Och sätta din hand framför den där speldosan där. Du har varit med oss ganska många gånger tror jag. Så jag tror du vet hur den funkar. Jag sätter mig. Det är väldigt... Jag skulle helst vilja sitta i den där stolen. Men sitter där. Där jag Ja, precis. satt innan, du vet. I min skrivbordsstol. Du som återskapar... Ja, hur det var. Begin cold. Började med Jag kyla. tänkte säga att det kändes kallare efter golvet. Ja, och det var ju exakt så det började. Jag avlöste säga begin cold. Alltså det var ju så det var. Jag sitter ju här, jag känner kylan. Och när jag vänder den här stolen, för jag tror att den här dörren är stängd. Ja. Där som är vid Johan. Det är då jag ser den gipsfiguren där. Den av er som flyttade på den gipsfiguren här, kan du komma till golvet här där det blinkar blått? Peter, du var nyss och pratade med oss. Vi tror det är du som kom igenom. Och vi har inte pratat med dig. Alltså det är jättelänge sedan. Du har kommit igenom lite grann då och då. Men kan du komma in hit också? Ser du den här speldosan som står här på bänken? Om du rör vid den så kommer den spela lite grann. Ser du det som ligger och blinkar på golvet?
Får den att lysa grönt för ja till exempel. Rött för nej. Eller om det är Johanna eller mamma som också är här. Så får den lysa grönt om ni hör mig. Får den där att spela om ni hör mig. Vi har ju känt ett obehag när vi bodde här också. Vi har ju också använt anden i glaset och sådana här saker. Tycker ni om att vi fortfarande använder Ouija boards? Eller gör anden i glaset? Behind, bakom fick jag upp nu. Vad menar du med det? Bakom Johan där. Om det är någon som är där ute av er, kan inte ni komma in hit i det här rummet? Återskapa det som ni gjorde, att flytta den här gipsfiguren som fanns här då. Som vår syster Tina fick i julklapp av dig Johanna. Kan du dra förbi på golvet här nu, där det blinkar blått? Nej. Vi får ju inget direkt på instrumenten i det här rummet heller. Testa till den. Byter rum igen då. Ska vi prova ditt tvärs över? Ja, här är ditt rum. Ja. Där du hade en upplevelse, jag tänkte, med sängen och kände någon låsa fast i sängen. Ja, den var inte som Peter och Johanna. Nej. Det kändes som någonting annat. Och det kan ju komma från alla de här Ouija boardsen. Ja, allt knas man gjorde när man var yngre. Att man drog med sig någonting. Precis. Men det som hände också, vi var inne i ditt rum där borta som du hade, det här var mitt rum. Ja, varje rum jag går in i känns som att de lutar åt olika håll. Alltså, det är jättekonstigt. Jag har en vertigokänsla, som att jag lutar. Det känns som att jag lutar ditåt. Vet jag, hade jag haft en kula eller något så hade jag släppt den sen som att det ska sticka åt det hållet. Jätteskumt. Vi placerar ut den här bara. Så om du vill köra kommunikation kan du göra det också. Jag drar igång det samtidigt. Får vi se om det är någonting som vill komma in till oss här. Vi se om det kan lysa rött eller grönt om någonting passerar bredvid den. Så det som var med Niklas där när du var liten, det kanske var tonåren. Ja, jag kommer riktigt inte ihåg. Men. Är du kvar här då? Skrumplig. Skrumplig. Ja. Jag tänker på våran systers upplevelse. Hon sitter ju på sängen och ser Hon någon sitter kvinna. där och så ser hon en kvinna här. Ja. Vem är den kvinnan i så fall? Och det här är det enda rummet egentligen där vi upplevt någonting annat än Peter och Johanna. Ja. Då man känner sig jävligt trött. Ja, jag är helt... Alltså det känns som att man är, som vi har hållit på med, var det här i 6 timmar och gått runt. Och som att det börjar bli sent, men det är ju så här. Det är en jättemärklig känsla. Men det här är våran teori nu. Vi testar att åka tillbaka till vårt barndomshem, försöker kommunicera med nära och kära och se om de är här. Om det är starkare på den platsen. Här. Ja, precis. Ja, eller krävs det att det ska vara andra föremål? Så jag menar, det här experimentet kommer ju också testa sen på Hemsökta museet tycker jag. Ja. Och då står vi bland de här föremålen och ser om Peter och Johanna kan på något sätt vara starkare där. För de säger att Johanna springer runt där. Ja. Så det är ju väldigt intressant. Det är som du säger, alltså, det kanske är så att det är med föremålen som kommer, det kanske inte räcker med de 4 väggarna, skalet. I det här fallet. I andra fall så är det så kanske man har byggt huset, det är en starkare relation till det på det sättet. Men här finns ju ingenting kvar. Ja, vi kommer hit och går in i men det känns ju ganska lugnt. Förutom så här, Peter, om han nu var där, om det nu var han. Så var det en väldigt snabb urladdning. Alltså. Precis, men det kan ju vara så här, under den tiden vi bodde här så har det alltid varit en portal i det hörnet. Ja, som byggde upp att det är där de kom igenom. Vi kanske fick någonting som gick eller som kom. Men det ska vi också ha i åtanke när jag sa också det är bäst att testa det här på museet. För att vi alla har haft kontakt med nära och kära där på något vis. Även de som jobbar där. Alltså Johan, Lenny och Tess och allihopa får någonting där.
Så jag frågar igen. Peter, kan du komma in till oss här? Kommer du ihåg att Tony skulle följa med och sova över? Där ni sov er sista natt. Minns du det att jag skulle sova över där på Ringvägen? Den julaftonsnatten. Och den julaftonskvällen. Kommer du ihåg Johanna att du frågade om du fick sova här? Att du fick sova över här istället för att åka hem. Och här tycker jag är så jädra intressant med allt det här vi gör nu. Hon säger att hon inte har någonting här. Vi får knappt någonting. Men vi får där vi hade våran aktivitet. Det är ganska intressant. Det är, jag vet inte, jag känner som jag vill tillbaka hit. Vi provar en gång till då. Prova att lägga något annat instrument och se. Inte kanske statiskt eller rem, utan ställa en PNB bara rakt upp och ner. Vi provar det då. Vi testar det. Ställer vi upp den. Får du sitta närmast där och få se. Kan vi. Kör bara PMB:n. Ja, vi börjar där. Och som ni ser, det är ju första utredningen vi faktiskt bara sitter omkring. Ja. Det är så här att det är jättesvårt. Vi försöker återskapa så mycket vi kan. För i det här vardagsrummet var det vi satt. Vi satt mycket och tittade tv här. Satt och pratade och busade. Ja, jag tänker hela julafton här, då var vi här verkligen. Det var här vi satt, det var här vi var. Så man tänker som att det är någonstans det skulle kunna vara en igenkänningsfaktor. Att vi ändå sitter här runt bordet. Vi är på samma plats. Det här hörnet nu finns en liten speldosa. Peter, om det var du som var här innan, kan du komma tillbaka igen? PNB:n den tar ju inte statiskt eller remversion. Utan den kör ju bara på motion. Att det är något som passerar. Av densitet framför den. Just det. Det är intressant också tonläget vi har. Märker du det? Vi pratar ganska lugnt, ganska nästan som på bibliotek. Det är inte någon högre volym. Vi håller ganska jämn monoton röst. Jag vet inte vad det beror på. Om det är för att vi är just hemma. Och pratar med familj. Jag tror det här är inbyggt i vårat system i oss själva. Den här tonen du kunde ha här. Annars läker du igenom till grannen. Ja, kanske. Jag tror det. Du kunde inte prata högre för då börjar grannen banka eller stampa i. Ja, just det. Och då insåg Det är man, en oj, teori i och för sig. ja, det är Ja. nästan... Tror det. Visserligen så kanske vi var 5 barn här, 6 barn här, plus föräldrar, plus och tv. Och det kan ha också varit väldigt livat. Så där hörnet stod det 2 gitarrer. Och någon drog på strängarna på den här gitarren. Var det du Peter som gjorde det när jag var själv här? Får den då spela om det var du Peter som gjorde det? Eller var det du Johanna som gjorde det? För att du skulle uppmärksamma mig? Att du är här? Det här är också så jävla speciellt. Alltså vi har aldrig gjort det på det här sättet. Nej. Vi har aldrig faktiskt adresserat våra nära och kära. Att som kommer igenom. Nej, vi åker egentligen bara till aktiva hemsökta hus. Ja. Där klienten säger det här hände, det här hände, det här hände. Och där får vi söka lite bredare. Vi ställer mycket bredare frågor. Men vi vill inte göra det här. Nej. Jag vill inte göra det här överhuvudtaget. För jag tycker det som är det viktigaste här. Kan nära och kära komma igenom starkare på en gammal minnesplats egentligen. Den här lägenheten. Och det var i den nostalgitrippen man har varit med om här idag. Den har varit brutal alltså. Jag tycker det är som är intressant när man tänker att... Vet du vad jag kom på? Nej. Jag tror jag såg en tennisboll på ett golv här borta. Ja. Jag tycker om jag sätter den på bordet. Vi har ju ett fall här. Med Gör en det. tennisboll. Ta den. Jag går och hämtar den. Det ligger till och med en här. Ja. Lägg den En på lite bordet. större tennisboll. Och där ser man att den la sig till rätta också. Där har vi en boll som har kastats flera gånger in i den här lägenheten när vi bodde här. Kan den personen som gjorde det kasta den här bollen? Får den att flytta på sig, rulla ner på golvet? Vi har folk vi har träffat på här utanför. Som bor i lägenheter runt omkring här.
som känner saker. Ja. Är i marken. Vi är inte långt från gruvan. Så är det också, det är en teori också. Men också det att vi känner inledningsvis när man kom in här, det är ju det här, men det vet man ju inte om det är för att det är så starkt laddad plats för oss. Det kanske inte har med det paranormala att göra, utan mer minnena som kommer och allt man tänker och allt vi varit med om. Det blir så starkt på det sättet istället. Och det är ju det här kanske som är svårigheten att vara här i lägenheten just nu också. Att man vet inte riktigt, är det vad jag känner egentligen? Ja. För man känner sig väldigt dränerad, trött. Jag känner yrsel innan, du kände av det innan. Är det paranormalt? Eller är det någonting som faktiskt är av naturlig orsak för att vi är bara här? Och för att vi gör någonting som inte vi är så himla vana vid. Att faktiskt söka kontakt med våra egna. Nej, precis. Och det är kanske det som gör att man innerst inne bara håller tillbaka lite grann. Att är det verkligen, känns det rätt att göra det här? Utan de får komma till en när de själv vill göra det. Men intressant är ju att, vilket vi börjar se här lite grann nu, att det är, vi får inte mycket när vi adresserar Peter, Johanna eller mamma. Trots att det här bodde vi och spenderade väldigt mycket tid i. Ja. Den här lägenheten. Men de kommer inte igenom på den här platsen. Nej, inte så starkt vi som jag trodde. Vi har starkare, tänkte jag har varit på MPS eller... Ja, herregud ja. Abisko trodde vi delvis också. På tågstationen att där hände någonting. Ja. Men ska vi testa en Ghostbox och se om det finns några röster, alltså minnen kvar. Får vi igenom, alltså det började ju fast med en spiritbox. Och Ghostboxen är ju som en spiritbox. Och jag tycker det är så intressant. Kommer Peter igenom här och säger samma ord igen? Skulle du känna igen rösten då? Jag tror jag skulle känna i rösten, tror jag definitivt. Men det är ordet fortfarande jag inte kommer ihåg. Men jag startar upp den. Peter, om du är här nu. Kommer du ihåg när Tony gjorde det här för första gången? Jo. Eller? Ja, det är... Jo. Okej Peter, då hör du oss då. Var är du nu? Johanna, kan du komma in till oss nu? Mamma, Irene. Vi är i din gamla lägenhet. Kan du komma hit och säga hej till oss? Sa du nej, jag vill inte. Svårt att höra. Ja, det är jättesvårt att höra. Men här är det också så här, var det där Peter som var? Jag vet inte. Och det här är ju också, hade de varit nära nu och kunnat komma igenom och säga dina orden starkt. Just när vi försöker adressera dem, det hade varit väldigt intressant. Ja. Vi vill ju inte prata med någonting annat just nu. Jag vill inte ha henne igenom någonting annat. Nej, men inte här. Det är därför vi är här idag. Det är ju alla andra platser så kan vi ju adressera allt. Men här vill vi verkligen få kontakt bara med dem. Och se om den är starkare på platsen. Nej. Men det är något som är intressant här, det är just det här hörnet. Varför just det hörnet? Ja. Gitarrerna, gipsfiguren, allt är från det här, jojon från det här hörnet. Så där kan det ju vara någonting annat då, eventuellt då. Det kanske har varit en portal som har varit där hur länge som helst. Ja. Så att det energin har kommit igenom hur starkt som helst. Så här är det också, när vi sitter här, alltså, jag känner ju det här att på ett sätt är jag glad att de inte är här nu. Alltså förstår jag menar. Att de kan besöka oss när de själv vill. Det är så jag får känslan nu. Och det är så mycket medium som säger det också. Just nu är det inga minnesenergier av dem heller här, tror jag. Nej. Det är någonting här som jag tror har någonting med marken att göra. Ja. Men det här stör inte hon som bor här. Nej. Och jag tänker inte be om någonting annat komma in heller. Nej, vi ska inte adressera någonting. Ingenting annat. Nej. Utan det är våra nära och kära vi vill prata med. Och det som händer nu egentligen, det stärker också våran teori lite grann. Det är lugnt på ett ställe där det är lugnt. Ja.
Och det kan ju säga det, vi har ju, när man är i kontakt med så mycket människor som säger att jag har aktivitet hemma. Då har vi det att gå på. Men som hon som sa, ni får låna lägenheten men jag har det jättelugnt här. Ja. Så egentligen, det var ju inte lägenheten i sig utan det var ju bara att försöka få ihop det. Blir det starkare här? Kan vi få tillbaka den kontakten vi hade, de fenomenen när vi kommer in här? Har vi med oss någonting? Nej, inte på det sättet. Nej. Inte här. Och här väljer de att inte komma igenom så. Precis. Och det här blir så intressant att testa sen på Hemsökta museet. Där vi vet att alltså Johan fick så stark kontakt med nära och kära där. Vi har ju alltså Johanna springer runt där. Men vi har aldrig adresserat Peter eller morsan på det stället. Nej. Där de är föremålen är så starka. Precis. Och där kan vi också adressera annat. Och se. Och där blir det oftast de här variablerna. Är det verkligen du? Är det verkligen du? Ställa de frågorna. Men vi ser ju här. Ingenting. Och skönt ändå tänker jag för den som bor här och när vi pratar med henne efter här. Att nej, det är lugnt. Det är ingenting här. Precis. Precis som hon bekräftar. Och Precis. vi kan också med vår teori säga det. Nej, det blev inte mer aktivitet för att det gick tillbaka till barndomshemmet där allting började. Precis. Nej, men vi får runda av det här och göra experimentet på Hemsökta museet. Yes. Om man summerar ihop det vi fick vara med om så tror vi att vi fick kontakt med Peter som svarade oss via PRSen. All aktivitet kom från det hörn som även var en aktiv plats i lägenheten när vi bodde där. Kanske är det en portal till någonting annat. Men viktigt att komma ihåg är att de som bor här idag inte känner av någonting paranormalt. Starkaste meddelandet var det som kom igenom polterskripten med orden medicin, socker och 49 år. Alla dessa ord stämmer väl in på Niklas som precis fått besked om att vara nära typ 2-diabetes. Det vi kan dra slutsats om efter denna utredning är att det inte spelar någon roll vad man är för att få kontakt med sina nära och kära. Kontakten blir inte starkare på en specifik plats utan kontakten kan upprättas var du än befinner dig.